Kan du ta med den här dansen i början så att vi får en, alltså, en start på det? Nej. Jo, men bara så att det blir någonting så här. Och nu vet de att det kommer bli en video som är lite så här, lite skojig. Så. Nej. Jo, men vi klipp med det här i början. Så nu börjar jag köra riktigt, alltså den riktiga videon. Mm. Ja. Hej, Silly Limber här, Emma och Amanda. Välkomna till dagens video! Ja, vi är ju syskon. What? Oh my god, jag har inte kunnat syskon. Det är helt sjukt att vi är både syskon och tvillingar. Vad är oddsen? Liksom. Därför ska vi idag göra en video om världens värsta syskon. Exakt. Eftersom att vi hatar varandra så mycket. Nej, men vi har ju två till syskon till och med. Så vi har varit fyra syskon hela vår uppväxt. Och vi vet hur jobbiga syskon kan vara. Vi ska alltså möta några typer av jobbiga syskon idag. Som inte riktigt vet hur man ska bete sig. Titta och njut. Kan du sluta? Nej! Sluta, Amanda! Så, har du något mer att säga, Emma? Nej, vi kör igång. Ja, men vi kör igång. Rulla bandet. Rulla då. Rulla bandet då. Emma? Jätterädd om den och lämna tillbaka den ikväll. Skulle jag kunna få låna den svarta tröjan, den som är lite kroppad igen? Nej, det får du inte. Nej. Men den glittriga då? Nej. Den rosa ska du väl ändå inte använda idag? Du får inte låna mina kläder. Men snälla, kan jag inte få låna någonting, Emma? Jag har ingenting att ha på mig. Jo, du kan ta den randiga tröjan på golvet. Den som är avklippt? Ja. Åh, tack. Ja, men jag lånar den då. Amanda, vad gör du? Ingenting. Du tar lite mina kläder. Nej! Varför skulle jag... Klart jag inte... Nej! Amanda! Hej, men vad gör du? Men sluta, du slog mig. Nej, det gjorde du inte. Jo, du gjorde så här. Sluta, det gjorde inte alls. Jo, det gjorde du. Sluta! Men sluta! William! Du kommer inte att få sluta! Mamma! Det är ingenting! Hon slog mig. Nej! Du slog mig. Nej, du var... Jag satt helt stilla här. Jag satt mig bara i soffan. Aj! Körigt på jobbet idag, så det vore jättegulligt om du kunde ta och städa så som du sa igår. Mm, absolut. Var något mer? Ja, du får ju hemskt gärna ta disken också när du ändå är igång. Självklart, jag fixar det. Och vad gullig du är. Puss, puss. Hej. Emma! Du måste städa och ta disken och ställa mammas rum på en gång. Va? Varför ska jag göra det? Mamma sa det! Åh! Var fick du den ifrån? Från köket. Du får absolut inte säga något. Tog du den från mig? Vem är det som har tagit chokladen som låg i köket? Det var mannen som tog den. Nej, jo. Det var inte jag. Alltså Amanda, jag såg dig. Amanda, men, du ljuger. Nej, det var du som tog den. Alltså, du har det bakom ryggen. Det är så himla tråkigt att du alltid håller på att ljuga.
Hur många gånger ska jag behöva säga ingen choklad på en tisdag? Det var inte jag, mamma, jag lovar. Ja, den som har tagit chokladen får i alla fall komma tillbaka och lämna den i köket inom 2 minuter. Annars blir det inget lördagsgodis på 3 veckor. Alltså på riktigt. Och då ska jag också få smaka. Nej, det får jo, du inte. Jag ska också få smaka. Mamma! Amanda tog chokladen. Men Amanda! Nej! Det var inte jag som tog den, det var du som tog den. Skyll inte ifrån dig. Det är så pinsamt att du inte bara kan erkänna. Det var inte jag! Och så sitter du här och ljuger, rakt upp i ansiktet på mig. Men sluta, gå härifrån, det luktar illa. Va? Det luktar illa. Men sluta, gå. Jag får vara här precis lika mycket som du. Nej, för du är töntig. Får jag din mobil? Precis som att vanligt som lät. Här? Ja, det är något skitjobbigt ljud. Aj! Aj! Nu är den borta. Aj! Jag ska inte, hej! Jag älskar dig! Vill du ha den eller? Ja, kan jag ta den? Men ök! Det var inte jag! Jo, det var det. Det var inte jag! Ja, nu luktar det också. Nej, ja, det måste vara du. Puss, puss. Nej, sluta! Skriv inte till honom. Får jag smaka? Mm, visst. Tack. Får jag smaka? Nej. Va? Nej, köp din egen choklad, det här är min. Men du fick ju smaka av mig. Alltså, vad bortskämd du är. Jag har köpt den här chokladen för egna pengar. Du får köpa din egna choklad om du vill ha. Men jag... Du åt ju upp min choklad. Du åt ingenting av din choklad. Jo, du, nej, det gjorde jag inte. Du sluta! Aj! Sluta! Du, jag tänkte på det här med utbildning. Och jag funderar lite på om du ska ta lite samma spår som Emma där. Nej, det har gått väldigt bra för det. Hon är så himla duktig på matte. Hon ju. Städa ditt rum. Men jag ska lugna dig. Jag behöver aldrig säga till Emma om såna här saker. Kolla bara hur fint hon har det på sitt rum. Jag tycker du kan lära dig lite mer av din syster faktiskt. Mm. Hon skulle aldrig vara så här otrevlig mot mig. Gå! Vad ska du göra till hösten då? Har du någon plan? Mamma, jag jobbar som youtuber. Mm. Just det. Det är en plan. Men jag tänkte lite mer kanske ett riktigt jobb. Ja, Emma är ju jurist nu och det är ju lite mer av ett... Oj, Emma är så fruktansvärt duktig på det. Ja, visst är hon det. Hon har en sån otrolig talang. Åh! Vad ska det bli av dig? Kändis. Jag fick aldrig tjata på Emma när hon skulle göra läxorna. Nej, åh, wow. Emma är ju väldigt smart. Det ska vi inte ta från henne. Så Emma, kan du bara sluta vara bäst på allting hela tiden? Jag kan försöka, men det kommer ju bli ganska svårt. Oh! Tack så mycket för att ni tittade på detta klippet. Det var jätteroligt att ni tittade. Jättekul video. Och så kan vi göra det också. Och så kan ni prenumerera. Det är många som säger att vi pratar mycket men det, jag tycker verkligen att vi gör det. För att jag tycker verkligen att vi pratar men liksom jag tycker separerat. Att det inte det. Och att vi så här byter av varandra meningar. Jag förstår inte riktigt vad folk säger. Nej, exakt. Men vi har i alla fall en Instagram. Så gå in och följ oss där. Sen har vi startat TikTok. Det kan ni också titta på. Där heter vi Tvingade Lindberg. Så att du nu avgör till mig lite på Instagram. Och så här tack så jättemycket för att du tittade på denna. Prenumerera, gilla, kommentera. Så puss och kram. Hej då. Kram. Ja, och puss. Jaha.